Är det A eller B? Kolla deras ansiktsuttryck. Det ser ut som mitt. Fan! Alla var ju fickna! Nej! Hej och välkommen till Revansch! Vi har spelat lite Track and Field 2, eller det håller fortfarande på, men jag orkar fan inte mer. Jag vet inte om du orkar mer heller, men jag tycker vi skiter i det här idag. Det är de spräckte. Men vi kommer att köra ett Konami-spel, ja. Är väl tanken idag? Du, min lilla hög. Upp med högen, får se vad det är för något. Vad har vi? Ska vi se. Det har jag faktiskt inte kört. Det är längst ner? Ja, längst ner. Tar vi en titt på vad det är för någonting då? Bucky O'Hare. Bucky O'Hare. Vad säger du med? Ska kör vi på det, får vi se. Då kör vi. Ja, Bucky O'Hare nu då. Yes. Klassiskt plattforms-action-spel ska man väl säga. Det kallas ju för Konamis Mega Man. Ja, det märks verkligen. Precis, och varför man kallar det för Konamis Mega Man när det egentligen är Palcom då som har släppt spelet. Det har ju sin förklaring i att Palcom och Konami är samma företag, kort och gott. Konami då, de hade en begränsning på hur många spel de fick släppa. Nintendo hade sagt upp någon slags ram där man fick släppa 5 spel per år. Så att Konami startade ett underbolag helt enkelt som hette Palcom som kunde sköta deras distribution då i Europa. Medan i USA hette samma företag Ultra Games då. Så att, kort och gott egentligen. Konami, 2 stycken underbolag. Palcom och Ultra Games. Just det. Lite förvirrande. Men så var det faktiskt. De fick ut fler spel då per år. Ja, precis. Ah, de fick släppa mer spel då på grund av att de hade två underbolag då. Smart. 93 släpptes till Sverige då, eller Europa. Men 92 i resten av världen, Japan och USA och sådär. Kort och gott så handlar det ju om att man då ska rädda alla Buckys polare egentligen. Eller snarare i alla fall de spelbara polarna. Totalt 5 spelbara karaktärer. Ja. Som finns utspridda på 4 olika banor, kan man säga. Planeter kan man säga. Ja, precis. Ja. Precis. Bucky, Blinky, Jenny, Willy och Deadeye heter ju alla 5 stycken. Det läser du inte från en lapp, va? Ja. Nej, men de har ju 5 olika förmågor kan man säga. Eller alla skjuter ju egentligen, men de gör det på lite olika sätt då. Precis, beroende på vad du ska ha karaktären så har de anpassat miljön efter det lite. Ja, precis. Och ganska ofta finns det ju ett par olika lösningar. Känns det som i alla fall. Mm. På vissa ställen, exempelvis Bucky då, han hoppar väldigt, väldigt högt om man laddar hans hopp. Mm. Medan på vissa ställen då där man måste använda Bucky för att komma högt kan man istället kanske ta Deadeye då, som är ankan då, som kan klättra på väggar. Mm. Komma upp på samma ställe. Varje gång du håller in B så laddar karaktären någonting. Mm. Så att det gäller ju att pussla lite vilken karaktär man ska använda och sådär. Men eftersom spelet, man har så gott som eviga liv så att man har rätt gott om försök. Mm, ja. Svårigheten ligger ganska sällan i liksom, att liven tar slut. Utan svårigheten ligger i att man dör och dör och dör och dör och dör väldigt ofta. Leveldesignen är väldigt mycket sådär, en smäll så dör du. Ja, och det är den här, du dör och dör, men du lär dig också mönstret på hur banan är. Och till slut så, tack vare alla continues, har du lärt dig banan i sig. Så du fixade det till slut ändå. Du har hittat mönstret. Ja, en av anledningarna till att jag kände att det skulle vara kul att göra revansch just på Bucky O'Hare var ju för att jag hade en liten relation till det som barn i alla fall. Mm. Eller alla spel vi kommer att spela har vi någon form av relation till. Men Bucky O'Hare var ett sånt där, det snackades mycket om spelet när jag var liten. Och det var många som tyckte serietidningen eller animerade serien till och med var tuff. Utan att jag egentligen hade någon närhet till det. Ja, så att spelet hängde liksom lite i bakgrunden av mitt liv som, ja, jag vet inte hur gammal jag var då, men 9 eller någonting sånt där. Ja. Vad gjorde du när du var 9? Jag vet inte fan. Petade i näsan på lågstadiet och kastade sten. Ja, ja. Jag vet inte. Jag var inte alls i kontakt med Bucky. Det måste segla förbi mig. För det var nog så kort aktuellt så att jag missade det. Ja, nej, du har nog rätt i det. Det var nog bara något år där som det var häftigt. Men jag vet att det var mycket snack om Bucky här. Det svävade liksom över mig. Men nu har jag verkligen, nu har jag ju satt mig in i det här spelet ordentligt och försökt göra revansch på det lilla som det fanns från barndomen där i Bucky O'Hare. Så. Ja, Bucky O'Hare då i sin tur, det började ju som en serietidning, först av allt då, som skapades av en man som heter Larry Hama då 1980, någonstans mitten där på 80-talet någonstans då. Mm. Jag har personligen aldrig läst serietidningen, men det jag har sett ifrån den verkar så där. Alltså det är rätt ful ut faktiskt. Ja, den är väl fan. Jag tror den är mest känd för G.I. Joe faktiskt. Larry Hama? Ja. Aha, okej, det hade jag faktiskt ingen aning om. Nej, inte jag heller. Men efter lite research så jag tror jag även om han har skrivit mycket Marvel och en del instickar i alla fall. Aha, okej. Så han är lite
välkänner någon. Ja, ja. Just spelet verkar ju vara baserat på den animerade Bucky och Hare tv-serien som kom på 90-talet. Mm. Eftersom tv-serien släpptes så gott som samtidigt som spelet, eller precis innan där. Ja. Så, och stilen tycker jag påminner mer om tv-serien än serietidningen faktiskt, ja, i spelet. Då. Ja, absolut. Det gjordes ju lite så på Nintendo-tiden. Exempelvis Little Nemo the Dream Master är ju baserat på en animerad film och inte på den nästan 100 år gamla serietidningen. Då. Det visste jag fan inte. Nej, nu vet du någonting nytt. Man lär sig alltid något nytt. Ja. Sen finns det ju även ett arkadspel på Bucky och Hare som skiljer sig ganska mycket från hur det här spelet är. Väldigt mycket ifrån. Det är ju helt annat spelstil. Det är ju, för det första är det 4 player. Mm. Och typiskt beat-em-up-spel kan man säga. Mm. Ja. Har ni spelat Turtles The Arcade Game så är det liknande det. Mm. Och även Simpsons. Mm. Det är ju mest de här arkadspelen som är liknande då, i och med att det kan vara 4. Karaktärer, ja, samtidigt. Konami gjorde ju lite så på 90-talet att de släppte en variant av spelet på NES och en helt annan variant på arkad. Ja, arkadversionen har alltid mer grafik och det är alltid mycket bättre variant, ja, givetvis. Ja, ja, men det stämmer. Sen kom vi då till slut till den här sista bossen. Ja, gud vad vi höll på. Ja, det var, vad ska man säga, 3x8 timmar eller något sånt, ja, där vi har suttit och pillat med det här nu. Sista bossen är väl den här paddan som styr hela, ja, galaxen med The Toad Empire eller precis, skit, precis. Klassiskt spelmaner så exploderar ju hela stället man är på. Så ska man fly ifrån den här explosionen då. Mm. Samtidigt som paddan försöker att kasta någon form av granater på honom. Du åker ju den här slussen hela tiden. Ja, och precis. Vi jagar av explosion. Plus men vi klarade det. Efter som sagt mycket om och men då. Det var fan på tid. Ja, det var det. Så att nu är det bara att fortsätta med hard. Man kan nämligen fortsätta med snäppet svårare. Skriver man in hard och utropstecken som ett lösenord så får man börja om från början. Mm. Med att man automatiskt dör av en enda smäll. Helt och hållet. Alltså det är ju oavsett skott eller vad fan som helst. Allting dödar dig på en smäll. Ja. Jättekul. Så det ska vi ge oss på härnäst. Nej. Ja, det där var ju Bucky och Hare då. Vad tycker vi om Bucky här nu? Nu har vi fått en liten bild av det, eller en ganska ordentlig bild av det. Ja, det var skönt att få komma igenom det här. Ja, det tog ett tag, men det var värt det kan man säga. Ja. Så lite positivt och negativt om Bucky då, till att börja med. Det är ju faktiskt ett väldigt snyggt spel, måste jag säga. Det är till att börja, eller när man ser det första gången så var det inte speciellt fint så. Men efter att man har spelat några banor och sett lite varianter på, det kommer lite coola fiender och lite tuffa effekter och sådär. De första banorna typ, lite informer i designen. Men sen du vet, planeterna och de här, det blir snygga. Då börjar det rata sig. Det är liksom nya miljöer hela tiden och nya fiender hela tiden och sådär. Sen då så är det faktiskt väldigt, väldigt bra musik. Trots att det låter mycket som Turtles och Metal Gear och många andra sådana Konami-klassiker så är det ändå väldigt bra låtar. Jag vet att min inna på låtarna flera gånger. När man hade mute på tvn så var det ändå att vi satt och sjöng på dem och sådär. De sätter ju sig i sig. De gör ju det, de gör det. Sen så är det väldigt bra flyt i det. Det är ett sånt spel som man känner att man kan bli bra på och man kan bli snabb och smidig. Figuren rör sig så pass fort så att, och på ett bra sätt så att det känns som att det handlar inte om att spelet är segt om du dör utan det är ditt eget fel ganska ofta då. Är du en sån som gillar speedrun så kommer du lätt kunna tycka om det här för det flyter så pass att det liksom, typ lite Super Mario 1. Ja, du kan verkligen springa fullt ut, hoppa, undvika. Det är ett sånt spel på speedrun. Precis, men allt var inte bra med Bucky. Det fanns även en hel del negativa punkter. Det blev ju så enformigt på grund av att banorna hade ungefär samma design. Det var bara att de var placerade objekt på andra ställen. Liksom. Det kändes väldigt enformigt. Ja, trots grafiken som var så fin och sådär så var det ändå ganska oinspirerat. Ja, precis. Just att det är det här klassiska att undvika hinder med att faktiskt skjuta gubbar. Det ledsnar jag på lite. Mm. Så det var ju så långt också. Mm. Och så detta informerar jag med barn och det, så det blev ju att man tappade lite av suget där. Ja, precis. Det tog aldrig slut. Nej, man bara, det var ingen wow-känsla när det var ny värld, utan det blev bara så här, nu ska vi undvika hinder igen. Precis. Så det, och sen just att det är 5 karaktärer i den här Bucky Hare-serien. Och det kan jag tycka är lite för mycket. Eller serien är väl till och med ännu mer. Ja, de har till och med skalat bort några karaktärer. Så som inte betyder så mycket, men kanske 3 direkt eller någonting sånt där. Att de tar några förmågor och slår ihop dem på 3 viktiga karaktärer istället för att ha 5 då. Precis. Men nu är vi i alla fall klara med det. Så vad tycker vi? Är det spelvärt Bucky och Hare? Om man inte har spelat det, ska man spela det? Ja, har du haft det som koppling när du är barn och har varit sugen på att skaffa det så skaffa det. Mm. Men om du bara har hört Bucky och Hare genom näst och spelet så tycker jag inte det. Nej, då tycker jag man ska köpa Mega Man eller något annat. För det här, det här kom och gick ju bara. Eller lite one hit one. Ja, lite så. Men det var nej, spelvärt, ja, köpvärt, nej. Mm. Så det var vår första revansch, måste man ju säga. Och den är väl avklarad, det känns som det. Nu kan vi allt om Bucky och Hare. Precis.
Yes. Nästa gång får du väl ett nytt spel om, men vi säger ny maskin kanske. Vi får se vad det blir. Kanske. Ja, vi hörs och ses då. Tja. Tja.